här. Han sitter på min säng bakom, alltså jag har en säng inne i mitt skrivarum. Och han ligger där och sover, precis bakom mig, hela tiden. Okay. Om jag är där 3 timmar så är han där 3 timmar. Och när jag går ner och hämtar kaffe, tripp, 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 tripp efter mig i trappen. Och sen när vi går upp igen, tripp, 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 tripp upp. Och han väntar på mig där ibland, ungefär som matte, ska vi inte börja snart? Men den första boken kom för 11 år sedan. Faktiskt, och den, det är nog den som lever mest. Den lever fortfarande. Okej. Okay. På vilket sätt då? Jo, där jag får fortfarande mejl och folk hör av sig. Den säljs fortfarande. För den handlar om, äldrevården. Och en kvinna som blir dement. Och det var ju byggt på mina egna erfarenheter. Så den var skriven med väldigt mycket känsla. Kanske... Ja, jag vet inte om, men det är många som fortfarande hör av sig och säger att den har betytt väldigt mycket och betyder. Men var det den känslan som drev dig till att skriva en bok? Det eller var det faktiskt. Ja. Så det var där författarskapet började? Av någon slags Det började inte med att just jag ville skriva om det. Det började med att jag skrev. När man läser en bok själv som läsare, då kommer man väldigt mycket in i den. Då tycker man att man, om det är en bra bok som man gillar, då är man ju väldigt närvarande i den. Och då får man ett samspel med författaren på något sätt också, tycker jag. Alltså man kommer ju in i själva storyn, den blir väldigt aktuell. Mm. Men sen när alltså de som har skrivit det, när man skriver, då är man inne så där också, så att man har en dialog med sina läsare, fast läsaren... Fast inte vid samma tidpunkt. Inte vid samma tidpunkt. Nej, de kommer just efter det. Ja, just och det, tycker precis. Att de pratar med dig, men ja, då är du någon det. Annanstans. Ja, just det. Nu är jag precis, håller på och korrar sista boken. För jag ville skriva en spänningsroman. Jag ville skriva mer intrigbaserat. För jag är väldigt intuitivt skrivande. Alltså... Jag skriver på, har ingen inte så mycket synopsisar och sådär. Jag har haft svårt med det. Ja, det är sånt där som man lär sig på skrivarkurs, att det ska gå. Och det är kurvor och det är grejer. Ja, nej, men jag tyckte det var svårt. Det var härligt att höra någon som tycker att det är svårt att ändå ha skrivit 3 romaner. Men då tänkte jag, nej, men jag 17 ska försöka. Jag vill skriva en spännande historia. Så då började jag med synopsis och scheman och grejer och så. Och det har jag då efter mycket knoppande och jobbande fått ihop en. Och det... Så det är kul att det gick. Så den nya boken, den är helt annorlunda? Ja, den är, tidigare. För de känns som att de på något sätt lite grann hänger ihop med ditt andra yrke. Ja. Socionom. Jo, men den sista boken, det är faktiskt också från... Jag har jobbat inom skolan, barn- och utbildningsförvaltningen, med barn i behov av särskilt stöd. Och den miljön har jag med i sista boken. Okay. Fast jag har med ett mord. Mm. Alltså jag har med någonting som händer. Lite... och ekonomiska oegentligheter och sådär, som jag tänkte på när jag jobbade där, att så här skulle man kunna göra. Men du har en bok till. Jo, just det, sen har jag den här Snödrottningen som jag har skrivit om, en barnbok som också nu är i samarbete med de här författarna i Flen, Johan och Axel. Mm. Du känner. Du får klippa. Sörmland läser. Ja, just det. Sörmland läser, precis. Mm. Jo, så är det genom ett förlag som finns med. Så skriver vi om en del gamla klassiker. Och jag har skrivit om Snödrottningen av H.C. Andersen. För 9 till 12-åringar. Och det var första gången jag har skrivit en barnbok. Mm.
Okej. Ja, det, alltså den är jätte, det är den som är sist nu. Ja, det är den som är levande i den huvudet på dig. Den som är levande hos mig, ja. Och det har varit jätteroligt. Mm. Också för att det inte är så långt perspektiv. En bok tar ju år för mig. Mm. Men det här tog inte så lång tid. Den tog ändå längre tid än vad när du skriver om H.C. Andersen för ja. Barn idag, är det bara språket du ändrar på eller är det någonting i handlingen? Jag ändrade hela historien. Jag förflyttade till nutiden. Ah, okej. Okay. Alltså Frostfilmerna är byggda ja. På snö. Ja, de är det va, men det är ju inte mycket. Men jag har kvar. Inte sett dem. Nej, det kanske är lika bra. Ja, ja. Jag tänkte först jag skulle se dem, men sen läste jag hans saga. Mm. Och sen tänkte jag, nej, jag skiter i de där filmerna. Vi har också förgäves letat efter vad det är som egentligen kommer ja, från H.C. Andersen ja. I Frostfilmerna. Jag vet nej, inte. Jag blev jätteförvånad. Nej. För att de heter ju, jag köper ju till barnbarnen de här Elsa-dockorna, vad de heter. Mm. Så finns det någon till. Men i riktiga sagan är det Klara, nej, nej. Det är en pojk och en flicka. Gärda och Kaj. Mm. Gärda och Kaj är det. Och han blir väl lite förförd och bortrövad på något sätt? Va? Han blir bortrövad. Ja. Men jag har fått in det nutiden. Ja, jag tror det blir bra faktiskt. Jag tror det blir bra. Är det något knark med? Nej, ja det är, alltså det är väldigt mycket med, ja, det här med ont och, alltså det onda och det goda. Det här med, det är troll som gör så att man, ja, som har en trollspegel som det singlar ner liksom fliser i ögonen och då ser man allting som fult och liksom dumt och man blir elak och sen så finns det en snödrottning som fryser ner ens hjärta så man blir kall och blir soldat och liksom dödar utan att kunna känna empati. Det finns mycket att relatera till vad som händer. Den är väldigt aktuell sen märkte jag när jag läste den fram och tillbaka den där boken och började skriva själv. Mm. Och sen har jag, nej men den var, det var kul. Blir du sugen på mer? Faktiskt. Ja. Faktiskt.